12 Chatsy Feyline strax in i slutsvängen. 3 Unique Juni fram på utsidan. Där bakom följer 7 Mulligan i andra spår. Vi har 9 Fantasy River i rygg på ledaren. Men det är 12 Chatsy Feyline som leder med längden med 350 meter kvar. Kim Eriksson provar att trycka med 12 Chatsy Feyline. 7 Mulligan försöker. Jag kommer längre ut också, nummer 2 Ultra Bright som provar i fjärde spår. Det är 12 Chatsy Feyline som leder här vid upploppets början. Axvallas långa upplopp är kvar. Det är 150 meter kvar av loppet. Här kommer mellanhästar från Unique Juni, men allra längst ut nummer 2 Ultra Bright. 12 Chatsy Feyline. Här kommer Fredrik Persson och vinner storkampionatet med Ultra Bright.